En sak som jag undrar är att det är väldigt många barn och ungdomar nu, så när jag var i er ålder då fanns det ju inte det här med Facebook och Instagram och sånt där. Nej. Men idag är det ju väldigt mycket, man lägger ut bilder och sådär, det gör säkert ni också. Ja. Eller? Ja, alltså jag är inte jättesär, jag tycker det är lite nej. Så. Jag tycker det är jättekul, jag tycker det är jättekul, jag lägger ut allt möjligt. Men det som jag ser lite grann ibland, det är ju att kanske att fokusen ibland för unga ryttare blir att man att liksom att det ska se bra ut så där, liksom att det ska se bra ut och allting ska vara väldigt så här, åh nu har det gått så jättebra. Jag hörde häromdagen så var det en kompis med mig som är tränaren hade haft en flicka i träning och det hade inte gått speciellt bra. Vilket det gör ibland, eller hur? Och då är det ju, men det är också när man tränar då är det ju inte så här att det ska gå. Det är en tävling att det ska gå jättebra, utan man ska ju man är ju på träning för att man ska träna på saker som man behöver träna på. Yeah. Och förbättra det som man är bra på också förstås. Yeah. Men då blir det väldigt mycket ibland så här att man tränar för att det ska liksom, se bra ut. Hon hade en ganska jobbig träning, det gick inte jättebra och de pratade om det sådär. Och sen kommer hon hem på kvällen och ser att hon har lagt ut sig på Facebook. Åh, den träningen gick så bra och... Och det är så kul och lagt ut så här bilder när hon hoppade och sådär. Och då tänker jag att ibland kan det vara så ibland för barn och ungdomar att det blir väldigt, kan bli väldigt så här prestationsinriktat. Att det ska se bra ut mycket mer, tror ni? Alltså jag tror det är att det är mycket man ska visa att man är bra och alltså man ska alltså vara bäst överallt. Alltså man kan inte ha en dålig så. Nej. Alltså man vill verkligen... var bäst hela tiden och det ska vara bäst och ja. Det får inte gå dåligt men då är man ju inte bra om man säger så för sig själv. Nej. Utan man måste visa upp alla andra detta går med mig och såg det. Alltså det, jag tror det är så faktiskt. Mm. Ifall jag har en dålig träning så lägger jag aldrig upp det. Alltså Vi kanske ska börja med. Kanske. Det. Du har en sån här hashtag. Det gick inte som det skulle idag. Nej. Men jag lärde mig någonting. Mm. Ja, alltså för mig, alltså om det skulle vara någon gång så här att mamma filmar och att det går så här riktigt bra, alltså då är det klart att man ska så här, att man vill lägga ut. Ja. Men det är inte så här jag lägger ut varje dag efter varje tävling och träning och gud vad bra det gick idag och sånt. Nej. Kan man inte börja med tvärtom och bara lägger ut när man river och stannar och sånt där? Jo. Nej, det ska man inte göra. Men jag tror att det kan bli väldigt så här att man som barn att man får väldigt mycket kanske press på att det alltid ska gå bra. Det gör det ju inte. Nej. Våra föräldrar har varit väldigt noga på att det gör ingenting om det går dåligt. Nej. Alltså vi är här för att lära oss. Och då är det klart att när man kommer dit man bara nej men jag ska vinna här och detta är ju så, alltså så här. Men om man vet att man har det här stödet bakifrån att man inte alltid behöver vinna, att man inte behöver vara så. Så man lär sig mycket mer, man tycker det är mycket roligare. Ja. Och till slut också, det blir ju också så att det går ju ofta bättre sen ändå. För att man måste ju, det måste gå lite så här upp och ner för att man ska också lära sig någonting. Mm.